Jag känner mig jätteglad. Det är många som har jobbat med det här under en ganska lång tid. Vi har alla haft fokus på att det här ska bli en entré som är värdig de verksamheter som är här. Det var det inte förut. Det är viktigt också att de besökare och patienter som kommer hit känner sig trygga och välkomna. Och jag tycker att vi har uppnått det. Så jag känner mig faktiskt glad och nöjd. Hur mycket jobb har ni lagt ner här egentligen? Ja, vi har gjort om nästan allting. Vi har ju börjat med fasaden. Där har vi ju på pelarna lagt natursten och lyst upp dem. Vi har en ny entré med nya skyltar. Och det är viktigt att den här entrén känns välkomnande och att den är tydlig och även vacker utifrån. Så det har vi jobbat med. Vi har även sett till så att arkitekturen leder besökaren rätt från vindfånget och ner till receptionen. Receptionen är dessutom ännu mer tillgänglighetsanpassad än den andra, så den har vi också jobbat med en hel del. Vi har skapat olika zoner, vilzoner för de som behöver sätta sig ner och ta det lugnt. Vi har en väntzon för de som ska sitta och vänta på taxi. Vi har ju också fått hit ett café, Coffee House by George, som vi samarbetar nu då. Och vi är särskilt glada för det. De kommer ju att leverera mycket bättre service än det var här tidigare. Upp till huset och också till gästerna. De kommer att leverera varm mat. Vi har gjort ett beredningskök som gör att de kommer att catera också. Så det känner vi oss speciellt stolta över. Så det är lite av det som har gjorts här. Sen har vi ju dessutom pyntat lite med en blomstervägg. Vi har höjt innertaket nästan det dubbla för att få luft, ljus och rymd.